Tänken då var vi var glada åt politikernas svada när det skulle byggas ut i Gertrudsvik. Ett hotell för många tusen skulle säkert göra susen och en golfbana som ingen annan lik. Tjabba. Ny mobil. Sony Ericsson X10. En smart telefon. Ja, jag är alltid uppkopplad och tillgänglig. Ja, jag kan nästan säga att jag har ett förhållande med min mobil. Det är bara att trycka så här lite lätt mitt finger. Ja, då är han igång. Skithäftigt. Är ni uppkopplade? Har ni stängt av er mobil? Nej, men är ni galna? Sitter ni här och inte är tillgängliga? Gunte, stopp. Inte jaga flickor i din ålder. Hon är inte min ålder. Hallå. Vad gör du? Jag ropar på en släkting. Varför skriker du så högt? Det är en avlägsen släkting. Fido! Vad gör du? Fido! Vad gör du? Jag ropar på min hund. Varför tittar du upp i himlen för då? Ja, men det är ju en fågelhund. Oh. Aj, jag har så ont i huvudet. Aj. Men varför har du gips på foten då? Fan, då har det ramlat ner. Vi har tagit fram ett 12-stegsprogram för att lära oss att vara nykterister. Och till vår hjälp har vi också tagit fram en multiuniversal spray. En sprutning i munnen och du får en doft av rom och cola, cigarettrök och lite kräk. De finns även i gin och tonic. Och en speciell Västerviksvariant, hemkört och fruktsoda. En sån här sprutning på tungan gör också att det blir lite bedövning så man får det här lite slöddrande talet. Om du tar vid ögonen också så får du den här röda nyansen på ögonvitorna. Du smälter in i vilket sammanhang som helst. Kölen reste han bort. Du kanske tyckte han hade för kort, men ännu står han i väldigt höga odds. Oj, innan han är i kapp Tiger Woods. Vill du vara mitt sexualobjekt ikväll? Ja, du verkar så rar och så snäll.
Ja, jag vet ett billigt och bra hotell. Där kan vara mitt sexualobjekt ikväll. Får jag doppa min mjukglass i din strössel? Ja, smälta den i din sol. Får jag doppa min pensel i din färg och måla hela himlen i din kjol? Nej, gott folk, ska det vara på det här viset, då tar vi 20 minuters paus. Ut och drick något. Den 24 januari, då är det frufridagen. Det var ju förra måndagen här, eller måndags här. Och det är ju bara att hoppas att ni karar håller er undan, för annars är det jobb det handlar om bara. Och ni håller er framme hela tiden, ni kvinnor. Den 8 mars är det internationella kvinnodagen. Och så späder ni på med den 27 mars, internationella vaginadagen. Jo, men det är sant här. Hur fan firar ni det? Ja, ni kan ju till exempel då tänka på er mans. Jaha, ja, mensan, ja, då får det bli något rosa, lila eller grönt eller något. Ja. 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 Då ska vi se, den kanske kan bli bra. Nej, men titta, det var både grann och likt, hör du. Men har du ingen större? En större, ja. Vi ska se här den kanske. Ja. Nu var det bra i nacken också. Ja. Fan, alltså, har ni sett så mager jag är, va? G-banta som en gnu för att komma ner i folkskorstenar. Och vad händer då? Varenda jävla svensson har skaffat bergvärme! Fan, han tänkte jag skulle kravla mig in genom slangen, eller? God jul, Bertil! Här ska du få något att dricka, det är bra mot hicka. Ja, god jul då, Bertil. Genom fel i databanken blev det dataöverskott. Nu ska varje liten gumma få en extra klickbregott. Gummans glädje över klicken kan ju var och en förstå. Hon som sparat hela livet sen 1922. Det är lite tajt faktiskt, men nu, om vi tar förspelet torsdag kväll klockan 9 då. Nej, alltså vi gör så här istället. Vi kör samlag på fredagkvällen. Ja, och sen tar vi förspel på lördag klockan 13 istället. Åh, lilla honungsmulan. Ja. Får jag sätta på nu då? Ja. Sen ska man införa ett nytt ämne, tycker jag, städning. Va? Jo, så de vet att, eller får veta att det inte är någon mamma som håller på och städar efter dem hela tiden. Jaha. Men det är klart, så länge Harald sitter kvar. Sitter kvar, va? Får den gå om skolan nu för tiden? Nej, inte skolan, men verkliga livet. Harald är ju kvarsittare för andra gången nu. Vilken kar.
Oj, oj, oj. Var det Ruta Alm du hette? Tappade, ja, det var Ruta Alm jag hette. Herregud, det är tur. Jag ska gå i pension. Ja. Ja. Den påse som var stor och mjuk flyr snabbt upp i mannens nedre buk när vattnet når pungen. Åh, att vi måste stå så här varenda gång när de ska köra. Ja, men de måste ju ha något snyggt att se på. Jag kan inte hjälpa att jag är välutvecklad. Ja, fast det är synd att inte vi kan se vilka det är som kör. Ja. Jag har alltid Gollob framför mig. Han kör alltid på ytterbanan. Hur kan du se det? Jo, han kör på ytterbanan ut i materialet. Ja. Ah. Så ska det bli. Jag har tänkt man hela. Snyggt alltså. Ja. Jag vill ju bo högst upp. Nej, det ska jag bo själv, har tänkt. Ja. Jag kan bo längst ner där. Ja, det kan du göra. Det kan du få göra. Ja. Ja. Mm. Mm. Ja, det är vackert, men det är lite dåligt med fönster och dörrar, så jag tycker det ser ut som container. Ja, men vad fasen, det här är ju också fel. Är det? Ja. Benny, kom med ner. Jag har en modell där borta istället. Ja, du. Visa hur det ska gå till. Ja. Om du tar tag där borta. Ja, lugn du. Och hej,